Hej, jag heter Johan och det här är en sorts presentation för en uppgift i lärarutbildningen igår som handlar om undervisning för alla och specialpedagogik och sånt där. Min lilla uppsats heter Khan Academy som verktyg för differentierad matematikundervisning, och eftersom jag inte kan vara på plats och redovisa det här så gör jag en liten video av det istället. Yes, då kör vi igång. Jag tänker bara prata väldigt kort om bakgrund till det. Det har vi läst allihopa så att vi har förmodligen koll på det. Men första delen av den här presentationen så tänker jag prata om inkluderande undervisning. Vad det är och vilka problem som finns. Sen tänkte jag i del nummer två här visa lite grann om Khan Academy. Vad det är för någonting jag kommer få se live till en webbplats. Så att det passar ganska bra i det här mediet. Och del nummer tre så tänkte jag visa lite, eller berätta lite om hur det kan användas och vad man kan få för effekter när man använder Khan Academy i sin matteundervisning. Då kör vi. Den traditionella modellen när det handlar om undervisning i skola och specialpedagogik och sånt där. Om man hårdrar väldigt mycket så är det att alla elever undervisas med samma metoder och i samma tempo. Man liksom lägger upp en planering för sin kurs och sen så kör man det. Och de elever som inte hänger med på det här på ett eller annat vis eller som, liksom, som har problem med det. De hamnar i specialundervisningskategorin. Flyttas bort från klassen, får någon form av specialundervisning och för att de ska komma ikapp och sen kunna jobba i samma tempo och med samma grej som resten av klassen. Det här är väldigt hårdraget, men liksom om man överdriver lite så blir det så. Det här har vissa problem då. Till exempel så visar studier att elever som flyttas till specialundervisningsgrupper, de kommer inte ikapp, även om man tänker sig att det är meningen med det hela. Lite mer allvarligt och anmärkningsvärt så kan man säga att specialundervisning inte verkar hjälpa. Elever som hamnar i specialundervisningsgrupper klarar sig inte bättre, kan inte mer, lär sig inte mer än de som är kvar i de vanliga klasserna. Så att man kan ju liksom fråga sig hur den här specialundervisningen fungerar överhuvudtaget. Lite ännu mer allvarligt tycker jag är att den här segregeringen, att liksom flytta elever från sin vanliga klass, det motverkar ett av skolans syften, att liksom fostra människor och elever till medborgare som fungerar i sig själva och tillsammans med andra. Liksom att bli stämplad som någon som är annorlunda, som man ska hantera på något speciellt sätt, motverkar det där. Och mycket bättre är förstås att lära sig fungera tillsammans med andra i vanliga kontexter. Liksom, ja. Du förstår säkert. Sista punkten här som jag tänkte ta upp är att problemen inte nödvändigtvis finns hos eleven. Det är inte säkert att det är eleven som är knasig eller har något konstigt i sig för att eleven inte fungerar i en vanlig undervisning. Det kan vara någonting annat. Och då kan man, ja det här har vi redan zoomat in och pratat om, vända lite grann på det här och så pratar man om inkluderande undervisning istället. Och om man sammanfattar det väldigt mycket så går ut på att man får en vanlig undervisning att fungera även i specialfall. Att man liksom anpassar och utökar den vanliga undervisningen för att inkludera även de elever som vanligtvis inte klarar av den undervisningen eller inte trivs i den undervisningen. Och det är någon form av, man kan tycka att det är man vänder på tänket. Man säger inte att det är elever som har problem och som ska ha specialstöd, utan det är skolan och undervisningen som har de problem. Som inte lyckas nå fram till stökiga elever, stökiga klasser, dyslektiker, hörselskadade. Eller så att det är liksom skolan och undervisningen som behöver extra stöd, som man behöver hjälpa till för att få det att fungera bättre. Och det är jättebra tänkt. Men det finns vissa problem med det här. Ofta så brukar man prata om individualisering tillsammans med sådana här differentierade. Differentiering betyder att man då når flera olika grupper eller kategorier av elever. Och ofta så drar man det ett steg längre och pratar om individualisering. Det betyder att man som lärare då ska utgå från varje elevs behov och förmågor och sådana saker, intressen och grejer. För att få undervisningen att fungera så bra som möjligt. Och det är jättebra tänkt, men det finns vissa problem med det. Till exempel så finns det oftast då en lärare och kanske 32 elever. Det finns ett bestämt kursinnehåll som man har fått ett visst antal lektioner för att gå igenom. Och man har också ett begränsat antal timmar för förarbete och efterarbete och sånt där. Och i och med att lärare i regel inte kan magi
så funkar det inte. Man har inte hur mycket tid som helst för att liksom, anpassa undervisningen för varje elev. Och det är lite tråkigt, men så är det. Men man kan få vissa saker att fungera ändå, och Khan Academy skulle jag hävda är ett verktyg som ökar möjligheterna till en differentierad undervisning och i rätt stor mån även individualiserad undervisning. Och då tänkte jag visa vad det är för något. Ska vi se, jag hoppar ur den här presentationen och går till Khan Academy istället. Khan Academy är en sajt som mest handlar om matte, rätt mycket om naturvetenskap också. Och sen en del övriga ämnesområden, historia, konstvetenskap, ekonomi och grejer. På Khan Academy finns det framförallt tre olika sorts resurser för att lära sig saker. Jag kommer kolla speciellt på matte, så jag visar det. Det finns videor. Om man klickar på dem så har vi här en lång lista med videor. Och klicka på någon av de här så dyker upp en video. De här kallas för screencasts. De är oftast 8-10 minuter långa. Och jag tänker inte köra igång den här. Men ni kan se att det liksom... ibland så är det maskinskriven text som killen här utgår ifrån. Och sen så sitter han och skriver för hand och pratar samtidigt och förklarar vad det är som händer. Ingen videokamera, utan det är en skärminspelning. Precis som den här videon ni hör just nu. Sådär. Det finns... Vad har vi? Över 3000 videor totalt på den här sajten. Som går igenom massor av olika saker. De har som mål, eller har fått ekonomiskt stöd nu för att, tror jag, täcka all matte som finns i grundskola i USA. Det är ganska kaxigt. Ja, det är en av resurserna, videor. Man kan lära sig grejer. Andra resursen är övningsuppgifter. Här ska vi säga practice this concept. Nu vet jag inte riktigt var någonstans jag hamnar. Här får man någon form av övningsuppgift. Står här. Tiffany travel the car. Och här får man då någonting att fundera på. Och sen så en fråga. Och sen så ska man klicka in någon form av svar här. Varje övningsuppgift här har... Eller oftast så finns det två resurser man kan använda när man håller på med övningsuppgifter. Dels så finns det ett hints. Man kan liksom klicka fram steg som tar en närmare och närmare lösningen. Som till slut här då. Här ska vi se 105 minuter. Ska vi säga T1 lika med 105 minuter. Kan man klicka in här 105. Checka answer och det blir en glad gubbe. Då har man svarat rätt. Och de här övningsuppgifterna skapas av något som kallas för moduler. Och modulerna liksom autogenererar oändligt många, eller obegränsat många övningsuppgifter. Så man kan sitta här och hålla på hur länge man vill med den här. Och jag kommer återkomma till hur de här fungerar för att man samlar poäng och klarar av dem. Såna här grejer. Men det finns övningsuppgifter, obegränsat många. De tillhandahålls av moduler. Man kan få hintar, alltså ledtrådar, om man fastnar. Man kan också kolla på videor om man fastnar. Det finns videor för de allra flesta övningsuppgifterna. Tredje resursen som finns. Så videor, övningsuppgifter och om vi kollar här. Tredje grejen, och det här ser jätterörigt ut just nu. Det är något som kallas för en kunskapskarta. Nu tänker jag ta och zooma ut här. Där de sammanfattar liksom alla de olika moduler, de motsvarar olika begrepp då, som finns på Khan Academy. Det börjar längst upp med att addera ensiffriga tal, och sen så kan man gå vidare och multiplicera enkla tal, addera lite knepigare tal och så vidare, minus och grejer. Så kan man jobba sig ner där. Det här visar genom form av översikt över de sakerna man kan eller som man kan lära sig. Sådär. Och det är då ett hjälpmedel för att lära sig saker på Khan Academy. Ja, det var de tre former av resurserna som finns här. Vi går vidare. Det som gör Khan Academy, en av de sakerna som gör Khan Academy intressant är att de spelifierar lärandet. Gamifying heter det på engelska. De inför spelelement i det här lärandet för att man ska bli mer motiverad. Meningen med att spelifiera saker är oftast att
eller är att öka engagemang för någonting. Och håller på med matteuppgifter kan vara ganska långtråkigt, och har man då spelelementer i hela så blir det roligare. Och vi kan se här, det finns typiska, nu kollar jag mitt lilla manus här. Typiska spelelementgrejer som man kan lägga in är saker som poäng man samlar, att man levlar på olika sätt, att man har utmaningar man ska klara av, eller att man får virtuella föremål som man belönas med och sånt där. De tre viktigaste spelelementen på Khan Academy är nummer ett. Nu ska vi se om jag hittar. Om jag hittar någon bra uppgift för det här då. Att varje sån här modul. Jag går till en annan browser här. Och så loggar jag in. Nu är jag i en Chrome-browser istället med ett helt annat konto som jag loggar in på. Jättebra. Så, jag återkommer till det här. Nu ska vi se. Här. Om jag tar och börjar med addition 1. Den enklaste av alla modulerna. Så håll ögonen på mätaren här uppe. 1 plus 9, det är 10. Och då ökar den där ett litet steg. Då får jag en ny uppgift, 16. Fortsätter att öka. Och lyckas jag ta 10 stycken i rad. Vanligtvis är det 10 rad. Nu svarar jag fel, då ser den här minskar. Tar jag 10 rad så tycker det här systemet, då har jag klarat den här uppgiften. Den här modulen som den motsvarar. Ska vi se om jag kan göra det lite snabbt så att jag kan visa hur det ser ut också. Och nu ser ni ett annat element här. Man kan få badges. Gör man saker tillräckligt bra, tillräckligt snabbt, tillräckligt ofta eller tillräckligt uthålligt eller något sådär, så får man olika former av belöningar. Typiskt spelelement. Här säger de att du har svarat 5 uppgifter i rad tillräckligt snabbt. Då får jag en badge som heter Picking Up Steam. Den är värd 100 poäng. Om jag vill kan jag dela det här på Facebook och grejer för att skryta lite. Typiskt spelelement. Då har vi snart sett alla tre grejerna faktiskt som är de viktiga spelelementen här. Jag vill avsluta det här så att ni märker att man blir helt fast i det här. Men jag vill ta 10 rad så jag kan visa. Nu har jag fått en till badge. Going Transonic. Jag tog 10 stycken uppgifter i rad tillräckligt snabbt. Det var ju kul. Det är aldrig klar. Där. Nej, den är banne mig inte klar nu heller. Så. Där. Då byter den här stjärnan färg, den blir blå. Och den säger att du kan gå vidare till någon annan övningsuppgift om du vill. Det här är den huvudsakliga spelelement på sajten. Att man liksom klarar av de här och går vidare till nya saker. Man får jobba med precis vilka man vill. Liksom hoppa in var som helst i det här stora trädet. Men det här är ändå det som triggar användare på sajten mest, deltagare på sajten mest. De här olika färgerna används för att markera vad man har klarat av, det är de blå, eller vad man angränsar till så att man lätt att hitta saker som man förmodligen klarar av. Det är också en viktig sak i sådana här spelteori, gamification. Att man ska ha nära till saker som man klarar av. Ja, det är det. Alltså, att klara av moduler är ett spelelement. Ett annat spelelement, jag vet inte om ni hann se det, men det är att man samlar poäng. För varje uppgift man svarar rätt på får man lite poäng. För varje video man kollar på så får man poäng hela tiden när man tittar och sånt där. Så man samlar poäng på olika sätt. Och sen det tredje då är badges som man samlar på. Så då finns olika svårighetsgrader och värde olika mycket och sånt där man kan skryta med. Och det finns mycket mer här också, men det är de viktigaste elementen. Till sist så tänkte jag visa att det finns man kan följa data över sin utveckling. Och det här är den tredje viktiga delen i Khan Academy som gör användbart i undervisning. Vi kan se om jag klickar på Vital Statistics. Ja, tack. Så kan man få se här hur mycket man har jobbat med olika saker varje. Det finns massa data helt enkelt. Och man kan gå in väldigt mycket detaljerat och se vad det är som händer. Varför syns inte det här till dig? Det var konstigt, jag som har klarat grejen. Ja.
Man kan se vilka uppgifter man har jobbat med. Man kan till och med se enskilda uppgifter man har svarat rätt eller fel på. Sådär. Om man nu skulle vilja det. Och det är kanske inte jätteintressant. Men här kommer det intressanta. Man kan ange andra deltagare på sajten som coacher eller som lärare. Och då kan lärarna se vad man jobbar med. Jag tänkte att jag skulle visa kort. Tillbaka till Firefox. Här har jag då mitt huvudkonto på sajten. Och jag har lagt till mitt lite mindre konto här som en elev till mig. Så om jag går in på coach. Så har jag gjort en exempelklass. Och här finns mitt Falk-konto. Och här kan jag se att Falk har jobbat ungefär en minut med addition 1. Och jag kan gå in och kolla ganska mycket data kring vad som händer här. Rätt viktigt är att jag kan kolla, nu ska vi se, här progress summary. Här kan jag få markerat om elever får eller har problem med vissa områden. Så att jag kan se att Falk verkar ha fastnat på det här med kedjeregeln med derivering. Så kan jag då göra någonting åt det. Så, och jag kan se när elever jobbar, hur mycket de jobbar och så vidare. Användbart. Yes, det var väl det jag tänkte visa i Khan Academy. Nu blir det presentation igen. Är ni beredda? Full screen. Oj. Här, Khan Academy. Khan Academy kan man ta in i sin undervisning. Det de rekommenderar själva är att man lite grann vänder, eller de kallar för att vända på den vanliga undervisningsmodellen. Istället för att man har genomgångar i klassrummet och elever får jobba hemma med läxa, uppgifter och sådär, så vänder man på det. Och hemma får de sitta och titta på videor och gå igenom saker. Och sen i klassrummet så sitter man och jobbar och jobbar och jobbar med uppgifter. Och läraren får då mycket mer tid att jobba med enskilda elever. För att man liksom står inte och håller någon form av föredrag. Och man kan också jobba med elever där det verkligen behövs. Man kan ingripa där man verkar att elever kör fast. Det de rekommenderar då är att man faktiskt parar ihop en elev som kör fast på ett visst ämne med någon som har klarat av det redan. Så att de kan förklara för varandra. Och det kan man ju tycka är ett smart pedagogiskt knep. Khan Academy gör det möjligt att differentiera tempo. Alla måste inte jobba i samma takt. Man kan gå tillbaka och kolla saker som var tidigare, för det finns videor man kan kolla på. Man kan jobba med olika områden, ha differentiering av områden så att alla inte jobbar med samma sak heller. Och det är ganska starkt. Yes! Jag har kollat lite på pilotförsök som har gjorts med Khan Academy. Se vad de har fått för liksom sätt där. Och vi ska se. Det de la märke till som jag skulle bedöma som positivt är att lärare la mer tid med enskilda elever när de använde Khan Academy som undervisning. Så att man får bättre kontakt med det. Läraren överlag jobbade mer som en motivator än som en instruktör. Coachade eleverna. Det blev annorlunda klassrumsstruktur. De möblerade om. Det fanns till och med elever som satt utanför klassrummet och jobbade. Och läraren kunde fortfarande följa dem och se vad som hände. För det kan man se på sin dator live. De säger att eleverna blev mer engagerade. Tog ansvar för sitt lärande. Och blev ganska upphetsade sådär när det gick dåligt. Eller frustrerade när upphetsad när det gick bra, frustrerad när det gick dåligt och så vidare. Elever fick nästan fritt välja vad de arbetade med, vilket är rätt intressant ur pedagogisk synvinkel, att få det här metaperspektivet på sitt lärande. Ganska många elever la mycket tid på bakgrundskunskaper, förkunskaper till den kursen de höll på med. Så att jag tror jag läste att hälften av tiden, eller om det var 2/3, lades på annat än det som egentligen var kursinnehållet. Och det kan man ju tycka är intressant. Men ja, elever tog hjälp av varandra också. När man sitter och har klarat 8 eller 9 uppgifter i rad, så vill man vara säker på att man svarar rätt på de 2 sista som man inte får börja om. Och då pratade man med varandra, jämförde svar och sådana saker. Det är ganska intressant. Jag dubbelkollade sina egna räkningar, vilket är jättesvårt att få elever att göra i vanliga fall.
Några negativa saker som dök upp också. Flera elever undvek att, eller verkade motvilligt att gå vidare till svårare områden. De trivdes bättre där de klarade eller svarade rätt hela tiden, eller nästan hela tiden. Så fanns det också elever som hoppade runt mellan olika moduler utan att slutföra dem, och det kan man tycka är lite negativt. Till slut kan man då konstatera att de här eleverna inom citat lärde sig lite bättre än en kontrollklass som inte använde Khan Academy. Det här var elever som hade kuggat en mattekurs innan och behövde plugga extra för Khan Academy. Det är förstås väldigt vanskligt att säga att det var på grund av Khan Academy eller vad det är som gör sådana här små skillnader, för det är liksom två klasser och hej och. Men det verkar inte vara skadligt i alla fall. Det finns anledning att tro att det kan funka helt okej. Och det här leder ju till den sista frågan jag tänkte ta upp. Vad som är bäst egentligen? Ska man ha online-undervisning på det här viset, eller ska man ha face-to-face i klassrummet? Och det finns faktiskt ganska lite forskning som jämför online-undervisning med face-to-face-undervisning i klassrum på något rigoröst sätt. Men de studier som finns pekar på samma sak som när man jämför traditionell undervisning med olika former av distansundervisning eller korrespondensundervisning. Eller så där. Och resultatet är att det spelar i princip ingen roll. Ibland lite bättre, ibland lite sämre. Men liksom det, mediet spelar ingen roll för undervisningen. Däremot, och det är rätt intressant, om man kombinerar flera, har både klassrumsundervisning och onlineundervisning, då verkar elever lära sig bättre. Och det är rätt intressant. Kollar man på onlineundervisning som lyckas bättre än genomsnittet, så finns det åtminstone två faktorer som verkar spela roll. Den ena är att verktyg som anpassar materialet till elevernas kunskaper, nivåer och färdigheter och sånt där fungerar bättre. Och det andra är att medier, online-resurser som triggar engagemang och reflektion hos eleverna fungerar också bättre. Och tar man ett steg tillbaka från det här och kollar på det, så kan man ju konstatera att det här är i princip samma sak som sägs om undervisning i allmänhet. Att man ska utgå från vad eleverna kan, deras styrka och sådär. Och man ska försöka få eleverna engagerade och reflektera över sitt lärande, för då fungerar det bättre. Och min slutsats av det är att liksom, mediet spelar ingen roll. Men Khan Academy är ett sätt förutom klassrumsundervisning då, traditionell klassrumsundervisning, att föra matteundervisning. Och att ha flera sådana verktyg i sin låda är bra, för det gör att man har bättre möjligheter att göra differentierad undervisning och bättre möjligheter att nå fler elever. Och det är jättebra. Yes, det var det. Så, hoppas ni har det bra i Växjö. Jag är i Denver. Jag har det säkert skitbra just nu. Vi ses senare. Hej!